Where's the start? Where is the start? Ja, jag är lite sen då. Fapplat lite, fipplat lite. Det drar ihop sig till start. Jag har inte riktigt koll på var min folle är. Eller var follorna är överhuvudtaget. Ja, det ordnar sig. Sorry. Jag är sent till starten. Oh, there is the start. Sorry. Oh, sorry. Sorry. Oh. Jag lugnat ner sig lite. Tog någon minut extra innan starten är, så att jag... Ja, det var skönt, men det var lite stressigt där. Don't worry, we can't stress. So do you like to go inside? Do you like to go inside? Jaha. In the warming place? Då så. Okay, you can sit down. You can sit down here. Nu är det inget att be för. Och så, då kör vi! Marcia Longa! 2023! Off we go! Enjoy, Magnus! Enjoy! Starten har gått. Haft en liten uppförsbacke. Ja, vad ska man säga om det? Det var jobbigt. Vi är genom byarna. Ja, lite trångt, får hålla ihop grejerna. Och så upp igen. Fast det här var lite knäppa. Ganska mycket upp för baren då. Har nog kört 200 meter upp för den. Oj, så fint. Ho. Dags att rätta in sig ledet och bara marschera upp. Inte mycket att göra. Ska man rycka här kanske? Segerrycket. Nja, kanske inte. Den pucken, det var jobbigt. Huva. Helt stillastående genom en stad. Här, ja, här är vi helt enkelt. Vissa springer förbi. Men det är ju inte åka tider. Så här ser vi. Hej Karin. Hej. 7 mil kvar. Nej, det kan inte vara. Vi måste åka en och en halv. Ja, 2 har vi åkt. Och Toxia filma. Funnit med. Dricka station, hunnit med en gel, hunnit med att upptäcka att mitt vätskebälte har frusit, hunnit med att ramla, en piruett vid ett spårbyte, en stolpe står i vägen. Ja. I Sverige har vi klubben DP Only, här har vi finska motsvarigheten Double or Nothing. Sosa mod. Och svängen i Kanasej. Har mött några som redan varit upp och vänt. Roligt för dem. Snart är vi där. Vilken fantastisk miljö. Det var en bit kvar till Kanasej. Men snart så. Nu så åker vi in i Kanasej. Ska runda det här huset. Fem till 2 kilometer kvar till mål. Ja, jag vann inte sprinten. Då vänder vi neråt igen då. Härligt. Woho!
Oj. Snyggt, du krockar med någon där. Vändpunkten här. Vi går lite långsamt upp för det är sockersnö. Karin, hur mår du? Ja, nu är det bättre. Nu är det bättre, vi åker lite skidor. Nu har vi stampat och gått mest. Men det är magiskt vackert. Vi är i Dolomiterna och det är en upplevelse. Vem då? Pigg och glad. Efter lite kexchoklad. Ja, det är fint här i dalen. Sitter nerför, det går fort. Jag fryser om händerna. Vänster hand är is. Ja, offrar den glidet. Vi omkörde, de står uppe och filmar, men det är ju rätt fint här. Så att jag tar de 10 sekunderna. Otsa di fassa. Pozza di fassa. In i ett tält. Vad får vi där? Kanske en lite sportdryck. Ja. Den är kokhet. Och jag tömde på tummen. Inte så bra. Aj. Nu är det skönt på tummen, men den där svanar sen. Har jag blöt handske. Oh. Tjoho! Jaha, den här klättringen då vid Sarega. Jag tror man får se lite tjuvskate, men det går ju så pass långsamt att det blir nog inte det. Oh, shit. Det var inte jobbigt. Det gick för långsamt. Jag tror det var jobbigt. Det är nedförsbackar. Det var precis en väldigt isig. Alla försökte bromsa, någon hade fallit. Det var lite kaos i den backen. Mycket glöd kom därifrån i ett stycke. De framför, de är bakom. Kör vi igen. Woho! Oj! Ja, det är äventyrligt detta. Men kul. Hur känns det då? Ja, rätt okej. Okay. Jag åker som jag förtjänar. Kondisen är okej, men jag är muskulärt trött redan. Händerna fryser jag fortfarande om. Annars är det mesta bra. Jag får njuta och inte skita i att jag inte är så bra. Det är bara det. Har du kul? Har du kul? Tillbaka vid starten i Moena. Här var det tydligen sprint. Pris också. Känns lite kul att man konstigt har klart av den här milstolpen. Men nu vet du vad som väntar. Ni till Val di Fiemme. Det är lugn och mysig propagandaåkning. Men först lite sportdryck. Inte sprida på handskar nu. Det här är ju 50e Marcialongat. Nu firar de också genom att en del åker som de var klädda för. Som den här farbron. Hjältar från förr i tiden igen. Det går ju fortare nu. Hepp, hepp! Jag kan ta lift upp och åka skidor istället. Eller jag menar alpint.
Vi åker ju skidor här nere också. Härlig Marcialonga passage. Någon bro, ingen stad. Och jag är kissnödig. Härlig känsla att glida fram på en gågata så här. Klart annorlunda. In i byn. Och där ligger kyrkan. Och här hejar de. Hopp, hopp, hopp. Lite under den varje laga. Får vi dryck också. Jag åker ihop med, vad heter du? Johan Andersson. Johan Andersson ifrån? Timrå. Timrå? Timrå. Okej. Okay. Det känns det bra? Förhållandevis säger han. Det är oklart om det går in. Ja, ja, vi kör på. På pulskurvan sen så kommer man se att den gick ner lite där. Jag var tvungen att ta en kisspaus. Det var trist, men det var nödvändigt. Lång tid tog det också. Stökigt. Dumt. Ah ja. Turistmarsa. Jag passerade Tiano de Fiemme, där vi bor. Det var lite skönt att se sitt hotell. Hemlängtan? Nej. Det är bra här. Riktigt bra. Fin dag i spåren. Jävligt njutbart. Väldigt härligt. Och snart Val di Fiemme. In i Val di Fiemme stadion. Helig mark. Högersvängen, sista lilla knixen, upploppet kvar. Okej, okay, heja, heja. Hopp, hopp, hopp. Johan Olsson, vilken insats, vilken hjälte. Grattis! Vi är på väg ner mot Alte Cermis. Där det är några som klättrar upp på en slalombacke. Men det är ett annat lopp. Det slipper vi. Och det är jag glad för. Annars är det bra. Jag har glömt att tala om att jag har tillbaka känsel i fingrarna. Det är skönt. Här har vi Alte Cermis. Ja, de sticker upp där. Det syns inte på filmen. Lite grann om glidet. De skidorna. De är okej. Men inte mer. Tveksamt. Faktiskt. Jag tror att det ligger något sämre än de flesta runt om mig. Ja, så är det. Ja, då ska vi ner och vända. Längst ner i dalen. Från och nu så är det nog bara uppför. Kanske någon liten enstaka nedför, men i princip bara uppför nu. Hur bra? En liten stad. Får man lite dryck också kanske. Nej, det fick man inte. Upp förbi skylten stod 3 km kvar till mål. Då är det snart dags för kaskatan. Jag har ju låg puls skulle jag tro, men muskulärt är det ju jobbigt. Oh, här är det trångt. Det är tur man inte har lika bråttom som eliten här. Och så tar de det lite lugnt här nu inför tunneln. Men det ser ut som lite svajigt här. Oj, jävlar. Ja, det går inte fort här. Nice and easy. Oh yeah. Alla vet vad som väntar när de kikar ut på andra sidan där. Då börjar kaskatan. Ja.
Bara borstning! Bara borstning! Kolla, kolla! Oj, oj, oj! Kolla, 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 kolla! Borsta, borsta, borsta! Nej, det är lugnt, han måste dricka först. Hej, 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 hej! Åh! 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 Ja! Kaskatan. Han har inte kommit långt. Det är bara att gnugga på. Det är väl 10 minuter, en kvart över det här. Kanske. Åh. Wir sind stolz auf dich, Algramski Team Bergamo, per Paolo Pisini, Italia, bravo Paolo, ed ora la volta di Magnus Hogeplatt, Johan Andersson, Iri, Fiala, Björn Borgard, Tommy Heinonen, Filip Kaon, Stanislav Fajak, Gianluigi Mariani. Con Erik Johansson. Bravo Gianluigi, complimenti. Ora la volta di Florian Grosa, del Kip Tricolore. Bravo Florian. Jag fryser. En gardin minus 15, ingenting. Det här var hemskt. Men vackert. Bravo, vackert, absolut. Ja. Och roligt. Och lite vågligt är det där. Gärna lite stålkaffe här nästa gång, tror jag. Det var sjuka svängar. Välkommen till mållinjen. Så, det blev ingen start för dig. Nej. Nej. Det blev ryggproblem istället. Ja, gammal tant vet du. Då ska vi få lite någon medalj idag. Grazie. Della marcia lunga. Alle hö. Just love it. Ljuvligt väder. Tjenare Karin. Här glider vi längs floden. Lite svag nedförsbacke, Alperna. Egizia De Biasio, David Lindvall. Är det okej? Okay? Jag skriver det här. Det blir jättemycket att skriva det här. Holland, Lina Sjuko. Damernas pall här då. Magnus Bredos högsta. Det var inte illa. And winner of the 50th edition of Matchalonga di Fieme Fassa. Emil Persson, Sweden. Emil Persson, winner of the 50th edition of Marcialonga. Tolde Asle Giadal in second place. Andreas Niga, third place. Vadån? Fantastiskt! We love Cavalese! We love Marcialonga! Det är lite av Heroes Hour här. Bravi, upploppet väntar på Tina. Tina! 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 Välkommen till Mali! Nu stänger vi Marcialonga för i år. Men det är inte stängt på torget. Over and out.